33 beräknar utan räknare, står det här. Så kan du väl göra det. Den kom tillbaka. Vad har vi? 3. Ja då. 3 multiplicerar med negativ 4, adderar med 2. Prioriteringsregeln säger så här, att vi måste börja med multiplikation. Så vi har negativ 12, adderar med 2. Så negativ 12, adderar med 2, är negativ 10. B. Vi har 10, adderar med negativ 5. Multiplicerar med, inte dividerar med, multiplicerar med 6. Så har vi här då, multiplikation först, så 10, adderar med negativ 30. Så har vi 10, subtraherar med 30. Och då har vi negativ 20. C. 33 fortfarande. 5 adderar med negativ 2. Subtraherar, jag multiplicerar med negativ 3. Så har vi 5 adderar med multiplikation först. Så vi har negativ, negativ blir positiv. Så vi har 6. Och då har vi 11. D. Har vi negativ 8, adderar med 3, multiplicerar med negativ 4. Multiplikation först, så har vi 3 multiplicerar med negativ 4 är negativ 12. Så har vi negativ 8, den här blir negativ därför de är olika. Negativ 12, så har vi negativ 20.